Sebastian Krantz. Tänk om han hade varit så jäkla snygg som han är. Mm. Ja, är man det och 16 år så får man söka till Idol. Sebastian har fått vänta ganska länge. Hur har det varit att vänta? Det har väl bara varit spännande, tror jag. Men jobbigt också såklart. Mm. Det har varit en dröm så länge liksom. Och nu är jag här. När jag går in till juryn så vill jag försöka charma Andreas Karlsson mest. Och det är på grund av att det är en av mina största förebilder. Det jag ska göra då är väl att sjunga från hjärtat, mycket känsla och en djup blick. Men vad finns innanför skalet, sångmässigt? Sångmässigt? Ja, en poppig röst tror jag. Kanske lite balladaktig tror jag. Men jag sjunger det mesta tror jag. Jag gillar det mesta. Jag får se vad juryn tycker. Det är det handlar om. Vad heter du? Sebastian Krantz heter jag. Hur gammal är du, Sebastian? 16. 16? Jag är bara 16. Ung kille. Mm. Vad betyder musik för dig? Musik för mig betyder allt. Du ska bli artist? Allt. Ja, jag vill. Jag drömmer om det. Okej. Okay. Mm. Du menar allvar. Vad tänker du sjunga? God bless the broken road and Rascal Flatts. Mm. Ska vi köra igång? Kör. Mm-hmm. I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost a time or two. I watched my route kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. Every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. And this much I know is true, that God bless the broken road that led me straight to you. Äntligen! Fantastiskt bra. Är du verkligen bara 16? Ja, det är jag. Fantastiskt framträdande. Bra röst. Bra blick. Helt rätt. Men gud. Dör! Det känns så overkligt det här. Sebastian är så bra man bara kan bli som råämne. Han kom in med en härlig attityd, sjunger fantastiskt, spelade gitarr. Det var bara full pott. Det som förvånade mig när det gällde Sebastian, det är att en kille som bara är 16 år kan komma in och ha ett sånt ödmjukt självförtroende. Och det tycker jag är något fint, när någon kan komma in och ha självförtroende utan att det blir kaxigt. Det var sånt. Jag har sålt mig en gång. Jag tror att Sebastian hamnar bland de 10 bästa. Det är helt sjukt!